Så där, då ska jag lösa uppgiften med hjälp av Yogebra. Och Det jag gör här då när jag ska lösa en ekvation det är att jag går in här i inmatningsfältet och så skriver jag lös. Och då kom det, kommer det fram här lös och så, sen så väljer jag lös ekvation här. Och så skriver jag in min ekvation och då skriver jag ett X och upphöjt till två skriver jag på det där sättet. Sen ser ni att jag får den här markören att fastna här uppe vid den upphöjda tvåan. Så trycker jag en gång till höger med piltangenterna. För att komma ner då. Och så sen ska jag dela dividerat med 5. Sådär. Och sen nu, nu har vi markören där nere. Så nu måste jag trycka en gång till höger. Och så skriver jag lika med och en sjua sådär. Och så kan jag trycka Enter. Så får jag här mina lösningar. Så den ena lösningen är minus kvadratroten ur 35 och den andra är plus kvadratroten ur 35. Så jag skriver här då svar. X1 är lika med minus kvadratroten ur 35. X2 är lika med plus kvadratroten ur 35. Och sen ska jag göra det här då till ett närmevärde med två decimaler. Och då ser ni att här ute så har jag fått ett ungefärligt lika med så jag trycker på den. Och då får jag med två decimaler. Skulle jag vilja ha tre eller fyra decimaler då trycker jag på den här hamburgaren eller om man ska kalla det som finns här uppe i högra hörnet. Och här så finns det eh, inställningar. Och Där i inställningar så kan man välja decimaler, hur många man vill ha. Om man vill ha ett antal decimaler eller 3, 5, 10 gällande siffror. Vill man öka eller minska teckenstorleken så kan man göra det här också. Så, där. så. så jag skriver här då att X1 är ungefär minus 5,92 och X2 är lika med plus 5,92. Så där har jag lösningarna med hjälp av yoga, bra.